videoinspelning en havelhet. Hallå. Jag gör inte den här videon för att skapa någon slags tycka synd och mentalitet. Jag gör inte den här videon för att visa någon svag sida hos mig själv. Jag gör den här videon helt enkelt för att belysa de problem som faktiskt finns om du har en funktionsnedsättning, om du är arbetslös och dessutom uppbär försörjningsstöd. Den här historien är en verklig händelse i mitt eget liv som utspelar sig från 2015 och fram till idag, då problemen faktiskt har blivit värre. Det hela började 2015 med en nätverksträff. En nätverksträff där man alltså drar samman lite folk från olika instanser, så som Försäkringskassa, Arbetsförmedling, försörjningsstöd och i det här fallet också boendestöd. Anledningen till att boendestöd var med beror på att min inofficiella kontaktperson, som jag har känt i snart 6 år, också är den som jag alltid har kontakt med när problem börjar ramla ner. Det som diskuteras på den här nätverksträffen är bland annat, eller framför allt ska jag väl säga, hur min ekonomiska situation skulle kunna förbättras med anledning av att hyror har börjat släppa efter. Jag ställer den väldigt konkreta frågan om möjligheten att exempelvis få upp sjukersättningen till full ersättning. För det första så skulle det betyda någonstans mellan 2 och 3 000 kronor mer i månaden. Det skulle också kunna betyda att återbetalningen på de hyror som har släpat skulle gå mycket fortare. Svaret jag får från Försäkringskassan är helt enkelt nej, det är inte möjligt. Sök jobb. Och efter den här nätverksträffen går jag hem och grunnar den under natten. Dagen därpå ringer till kommunen och söker försörjningsstöd. Och fyller i en sån där blankett och jag får försörjningsstöd. I storleksordning handlar försörjningsstöd som jag får om någonstans mellan 1600 och 1800 kronor. Vilket inte är tillräckligt. Men okej, det får gå för nu, tänker jag. Så jag skriver också in mig på Arbetsförmedlingen. Jag går till ett sånt här inskrivningsmöte efter att jag skrivit in mig med hjälp av min e-legitimation. Drar min situation helt kort. Och de lovar att jag ska få träffa en SIOS-konsulent. Det här var alltså i september förra året, 2015. Idag är det den 20 juli 2016 och fortfarande har ingenting hänt. Jag har inte fått någon som helst information och jag har inte heller haft möjlighet att besöka Arbetsförmedlingens hemsida på grund av att jag inte längre har haft råd med fast internet. Vad gäller Försäkringskassan? Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga där. Jag anser bara att de bara slår ifrån sig. För vad det handlar om är att de vill ju bli av med folk. Och jag vet inte hur man ska gå vidare med den biten. För att återgå till försörjningsstöd då. Så börjar jag och min inofficiella kontaktperson att diskutera lite grann löst kring det här med vad man kallar för egna medel. Vad egna medel går ut på är att de tar hand om pengarna som skickas ut från Försäkringskassan och hjälper till att betala både kommande hyra plus en summa för en summa som går till för att betala av de hyror som har släpat. Det
skulle träda i kraft nu i juli. Men innan jag tar upp hur det ser ut just nu, så finns det en annan sak som också är väldigt viktig att ta med. I maj, när jag ska söka för maj, så händer det ingenting. Jag lämnar in min ansökan, det händer ingenting. Så jag ringer upp min inofficiella kontaktperson igen och frågar, ja, men kan du hjälpa mig att kolla upp vad det är som händer? Kolla hur det blir med... för att då visste jag att jag låg väldigt marginellt till när det gäller hyran för den månaden. Och då kollar de. Då kollar han, och det enda han kommer med är att du behöver komplettera. Men komplettera med vad, undrar jag. Han säger att det visste han inte, för att det hade inte de berättat för honom. Så säger jag så här, ja, men okej, då fixar vi ett möte, och så tar vi ett möte med chefen för försörjningsstöd också. Okej, sagt och gjort. Vi träffas på boendestödskontor och vi diskuterar lite av varje. Dels kring det här med egna medel, och dels med dels så ställer jag frågan, vad är det som jag måste komplettera med? Ja, men det har du fått papper om, får jag till svar. Varpå jag blixtsnabbt replikerar att, ja, men snälla du, hur ska jag kunna läsa ett papper när jag inte ser vad det står på det? Ja, då blir hon tyst en liten stund, och så säger hon så här, ja, men då har väl någon som kan läsa för dig. Hur läser du all annan post? Vilken annan post? Replikerar jag. För all viktig post jag får, eller den enda viktiga post jag får, får jag digitalt. Den får jag på min mail. Varpå hon försöker att byta ämne. Men jag envisas med att hålla kvar vid frågan och säger, men alltså, hur, har ni någonsin funderat på att hur det vore att skicka ut information överhuvudtaget på tillgängliga media? Som exempelvis skicka mejl när det handlar om information, eller när det handlar om att man ska någonstans, att man ska ha något möte eller någonting sånt. Då får jag någonting till svar som faktiskt tar hus i helvete i mitt huvud. För då säger hon, det hon säger är att, men vi har inga sådana rutiner för det här. Men vi jobbar på det, men vi har ingen aning om när vi kan bli klara. Det här, för mig låter det som att, alltså för mig är det ganska självklart, det är bara ett svepskäl från den här chefens sida. Att fullständigt strunta i tillgänglighet. Framförallt när det gäller information. Och då är det nämligen så att då bryter man mot FN:s konvention för mänskliga rättigheter för personer med funktionsnedsättning. Vilket jag också upplyste henne om. Upplysningsvis. Men än har ingenting hänt på den fronten. Men hur som helst, kontentan av mötet blev att vi kommer väl inte fram till så mycket, förutom att egna medel skulle fixas, plus att den här chefen då skulle försöka se till att jag kom till det som kallas för vägledningscentrum, för att kunna validera och lite sånt, validera kunskap och sånt, för att kunna kanske skaffa mig ett jobb, vilket jag i och för sig inte alls tror på, av flera anledningar. Dels för att det är någonting som, alltså, jag tror inte att de kan hjälpa mig med tanke på den ganska gedigna bakgrund jag har vad gäller
vad gäller yrkeserfarenhet. Eftersom vägvisaren som jag var på förr knappast kunde hjälpa mig med någonting. Det enda jag fick till svar när vi var klara, det var liksom, ja, men gå till Arbetsförmedlingen och sök jobb. Så jag tror inte så jättemycket på det, såvida inte motsatsen bevisas. Nåväl, vad gäller då den här saken som skulle kompletteras med? Vi fortsätter att gräva i det där. Och alltså 15 dagar senare, alltså håll i dig, 15 dagar senare får jag reda på att en sån enkel bagatell som första sidan på deklarationen som ska kompletteras med. Men varför tar det då 15 dagar att få ur sig en sån enkel sak? Så vid det här laget är det dags för utbetalningen i alla fall, så man väljer att göra ett undantag för den månaden. Men hävdar samtidigt att okej, jag måste komma in med det följande månad, vilket var juni. Så ja, det väljer jag att göra. Så det skulle vara frid och fröjd. Nu kommer vi till det som är dagens problem. Som jag sa för en stund sedan, så egna medel skulle trätt i kraft nu i juli, vilket det uppenbarligen har gjort, för jag har inte fått in några pengar på kontot från Försäkringskassan. Den information jag fick var också ganska tydlig med att det inte skulle bli några större några längre dröjesmål mellan försörjningsstöd och till mitt konto. Nu har det tydligen, alltså nu är det ganska uppenbart att det är ganska allvarliga störningar någonstans. Det är inne på tredje dagen nu. Jag har fortfarande inte sett till en krona på kontot. Och den fråga jag ställer mig, vem ska jag ställa till svars för det här? Jag kan inte gärna ställa min inofficiella kontaktperson till svars för det, för han har ingenting med saken att göra, med tanke på att han inte arbetar för den avdelningen. Så honom tänker jag inte ens ha i åtanke. Och han är minst lika förvirrad som jag är när det handlar om att försöka bena ut vad det är som händer. Så den enda jag kan komma på som jag kan ställa till svars, det är den kvinnliga chefen på försörjningsstöd. Ja, som sagt, där är min situation nu. Jag har sökt jobb, dock inte via Arbetsförmedlingen, utan jag har laddat ner en app som är betydligt mer tillgänglig och där jag till viss del också faktiskt kan skicka in, eller i alla fall på en del platsannonser kan jag skicka mitt CV direkt via telefonen. Så det är väl det hoppet jag har, att jag ska kunna hitta ett jobb där, den vägen. För varken Försäkringskassan eller Arbetsförmedlingen tycks vilja göra någonting. Och vad gäller försörjningsstöd, ja, ju fortare jag kommer ifrån dem, desto bättre skulle det vara för mig själv. Och kanske framför allt för mina anhöriga. Av det enkla skälet att, jag menar, när pengarna brister så här, alltså då är det ju rent naturligt att det är de som får gå in och lägga ut pengar för att månaden ska gå ihop sig. Det är framförallt inte rätt med tanke på att åtminstone liksom det, alltså, så ska det helt enkelt inte fungera. Jag vet inte riktigt vad mer jag ska säga, men tack för att ni har tittat och lyssnat. Kommentarer, absolut. Det uppskattas. Och gärna tips på hur jag skulle kunna gå vidare. Ska jag vända mig till DO? Ska jag satsa på att försöka få en rättsprocess mot chefen för försörjningsstöd
med DOs hjälp.